Varmt välkomna till volvosweden.se och ännu en Youtube-video. Idag tänkte jag vi skulle kika på den här bakluckan lite grann. Ni ser att jag har ju den här fjärrkontrollen här. Och när man trycker då på bakluckan här så öppnas ju bakluckan. Men jag har för mig att den ska orka och lyfta sig själv. Så man slipper hålla på och dra upp den här. I och för sig, det är inte så jobbigt, men det vore ju lite häftigt om den skulle kunna lyfta av sig själv här. Så jag tror att de här gasfjädrarna här som sitter här, de är nog rätt så gamla de här. Och är helt slut. För att det är ingen styrka kvar alls i dem där. Så att idag tänkte jag vi skulle prova att byta ut de här två på varje sida här. Och se om den orkar lyfta bakluckan själv efter det. Så att ni får haka med när vi gör den här grejen här, så får vi se om det fungerar det som jag vill. Ja, för att lossa på de här gasfjädrarna här då, så då behöver vi ta loss det här klipset som finns här uppe i hörnet här. Ska se om vi kan försöka zooma in lite grann där så att ni ser hur det här klipset ser ut på förvis. Så. Och då tar vi bara en liten mejsel så här. Ganska litet. Tar man bara en mejsel, och det finns två stycken. En där uppe och sen ska vi ha en här nere också. Ska vi se. Den flög iväg. Vad sjutton den? Ja, jag har skaffat de här gasfjädrarna på Biltema. Och dynamiska. Jag vet inte riktigt vad dynamiska betyder för någonting här. Men det kanske ni kan kommentera, ni som kan det här. Nere i kommentarsfältet. Det som är TS80 då, det är ju den här artikelnumret här. Så att och två stycken sådana här, skaffa en till vardera sida. Och även om man nu skulle tappa en sån här fjäder, den skulle flyga iväg, så följer det ju med nya sådana här låsningsklips på de här fjädrarna här. Så att det är inte så noga att hitta på dem där igen. Så att, men vi ska prova nu och få loss den här gasfjädern här nu då. Så får vi se. Nu har vi tagit bort klipset både här uppe och här nere. Så nu ska vi egentligen bara kunna få ut den på det där viset. Så. Så där, nu har vi startat kompressorn lite grann. Det är lite smuts här så att vi kör på lite
Vi får bort lite stress. Ja, då ska vi öppna den här nu då. Det första man gör då, det är att vi tar bort de här låsklipsen här. Att de sitter lite grann så där. Behöver inte ta bort dem helt. Och samma sak med den här övre här också. Så att de inte sitter helt och hållet. Fast den där. Och sen ska den där andra sidan ner alldeles här igen då. Så där, de där klipsen är lite konstiga de här, eller de är lite kluriga. Det gäller att man får på dem så pass mycket här så att man bara kan fästa dit klipset sen på det där viset. Så. Nu sitter ju bägge två här på plats här. Går inte att rubba dem i spår heller. Vi ska se här. Ja, det verkar funka bra de där. Så där ja. Det bästa är om man har lite grann på toppen så där. Jag tror att man kan få in själva fjädern ändå här. Då tror jag man kan få in hela fjädern ändå här om man har den här spännklipset alldeles här uppe på. Så bara bankar man ner den sen. Så nu har jag den nästan på där. Ska se här om det här fungerar. Ja då, nu sitter den där på plats där. Jag vill den inte riktigt åka ner här. Men vi kan se om vi kan. Få på den på det där viset sådär. Nu så. Nu sitter ju bägge fjädrarna på plats här då. Ska vi prova och se om den vill lyfta sig själv bakluckan när man ska låsa upp här. Så vi stänger bakluckan här igen då, får vi se här. Ja, då provar vi då får vi se. Nej, den ville inte öppna sig själv. Men det kanske blir lättare nu i alla fall då. Så att den öppnar sig på det viset. Så att, men den orkar inte riktigt med hela vägen ifrån början här. Ska se igen nu då. Nej, den vill sig inte öppna av sig själv. Men. Nu har ni fått vara med när vi byter gasfjädrar i bakluckan här. Så att tryck gärna en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa video. Tack för mig.